Hej allesammans och hjärtligt välkomna till det här webbinariet som anordnas av Universitets- och högskolerådet i samarbete med Sveriges ständiga representation här i Bryssel. Där vi idag ska prata med en kollega som arbetar på något som på engelska heter Eurojust. På svenska så är det alltså en EUs byrå för det straffrättsliga samarbetet. Och det förkortas då med Eurojust. Och vi har idag med oss Cecilia Thorfinn som jobbar där. Välkommen Cecilia. Tack så hemskt mycket. Jag tänkte att jag börjar med att ställa frågan. Jag tänker att Eurojust är kanske inte så känt för folk som sitter i Sverige och lyssnar på det här. Men vad jobbar Eurojust med och vad jobbar du med på Eurojust? Ja, det tycker jag är en bra fråga att sätta igång med. Eurojust ligger i Haag i Nederländerna och bildades för ungefär 20 år sedan. Och Eurojusts roll är att hjälpa de nationella rättsliga instanserna, framförallt åklagarna, att koordinera sitt arbete när de håller på att utreda och lagföra gränsöverskridande brottslighet. Så att vi har då nationella medlemmar från varje medlemsstat. Och ett stort nätverk faktiskt också utanför EU, så vi har sambandsåklagare från 10 länder utanför EU också. Och Eurojust är då en EU-myndighet, en slags plattform där vi hjälper de här nationella myndigheterna att jobba tillsammans. Och det är ett väldigt konkret samarbete, så vi hjälper dem att ordna möten, att analysera den lagstiftningen i olika länder, att använda de olika rättsliga instrumenten man har, som till exempel European Arrest Warrant, som väl på svenska heter arresteringsorder. Och under de här 20 åren så har den här verksamheten växt väldigt snabbt. Så förra året så stödde man, bara för att ge en idé, ungefär omfånget på arbetet, ungefär 9000 olika gränsöverskridande brottsutredningar. Och det är allt ifrån terrorism till människosmuggling och droger, databrott, ekonomiska brott. Så det är väldigt efterfrågestyrt och det är väldigt konkret det här arbetet. Och utöver då att det finns åklagarteam från alla de här olika länderna som är representerade, så finns det en central organisation, det är själva EU-myndigheten kan man säga då. Och där jobbar det ungefär 220 personer, varav jag är en av dem. Och vi stödjer då de här åklagarna i deras arbete. Så att en stor del av de här kollegorna jag har är juridiska rådgivare, analytiker som hjälper till i själva utredande arbetet. Men vi har även dataexperter och förstås HR och budgetavdelningar och så vidare. Och vi arbetar ifrån specialdesignade lokaler som ligger i Haag, inte av en slump. Därför att Haag har ju även till exempel Europol och den internationella domstolen och så vidare. Så det är många olika aktörer här som jobbar med internationell rätt. Och den här specialdesignade huset vi sitter i, där har vi säkra mötesrum där man kan träffas och planera olika utredningar, men också ett hemligt rum i källaren som är särskilt utvecklat för att överse tillslag i flera länder på, som samordnas i realtid. Och utöver då det här, så att säga, konkreta operativa arbetet, så får man ju också en väldig överblick över hur det samarbetet inom det här området då sker inom EU. Så vi återkopplar också det till Bryssel och skriver rapporter och ordnar expertmöten, till exempel för åklagare som är specialiserade på terrorism eller databrott eller brott mot mänskliga rättigheter till exempel. Så det är kort vad vi håller på med. Och jag är... Ja, det är faktiskt väldigt spännande. Det är väldigt spännande. Och det kan vi komma till sen, skillnaden med att jobba i EUs institutioner i Bryssel och jobba på en myndighet är väldigt tydlig här, för att det här är extremt hands-on faktiskt. Jag är enhetschef för kommunikationsavdelningen som håller på med intern och extern kommunikation, och även vårt bibliotek till exempel, eftersom åklagare tycker det är väldigt viktigt förstås att ha tillgång till väldigt god information. Och sen är jag även tillförordnadschef för den annan enhet som håller på med vår organisationsstyrning, så vårt styrelsearbete och våra kontakter med Bryssel och med EUs institutioner och vårt bidrag då till den här policyprocessen kan man säga. Spännande. Och då har du två stora enheter som du nu hanterar. Och hur ser då en vanlig arbetsdag ut för dig? Ja, hur ser den ut? Det är ju förstås då i en arbetsledande funktion, så handlar det ju väldigt mycket om att dels arbeta på strategisk nivå, så jag har regelbundna möten även med våra chefer likväl som med de här teamen då, att formulera de här strategierna och försöka att översätta dem eller implementera dem då i konkreta projekt.
Regelbundet så får jag också prata med styrelsen som sådan då, för att komma och presentera de här olika idéerna och projekterna som vi har. Mycket arbetsledande funktion och HR, personalärenden. Jag är även budgetansvarig för den budgeten som är kopplad till kommunikationsarbetet framförallt. Så att det är väldigt blandad kompott. Sen pandemin så jobbar vi digitalt. Så det är mycket, mycket videokonferenser som jag tror för många inom EU just nu. När vi jobbar på plats och finns i byggnaden så ordnar vi också evenemang, presskonferenser, olika typer av, tar emot grupper till exempel, så vi pratar med studenter som kommer och så vidare. Så det är väldigt blandad kompott måste jag säga. Ja, det låter ju verkligen spännande att få göra så många olika saker i en dag. Otroligt dynamiskt. Men du var redan inne på det lite grann. Du har ju tidigare bakgrund från att du har jobbat på institutionerna här i Bryssel. Jag antar att du kan jobba lite grann i Sverige innan du flyttade ut. Kan du reflektera lite grann kring det? Hur skillnaden är med att jobba i Haag på en EU-myndighet jämfört med att jobba i Bryssel? Och om det nu är så att du har jobbat i Sverige, det vet jag faktiskt inte. Nej, jag har faktiskt inte det. Utan, du har inte det? Nej. Nej, om du inte räknar då när jag hade små så att säga, extra jobb medan jag fortfarande pluggade. Mm. Men om vi så att säga inte räknar med dem så var det faktiskt så att jag läste på Magi i Uppsala med en EU-inriktning och det var en tror jag de första årskullarna så att säga, eller första gången det här blev organiserat i början på 90-talet när Sverige fortfarande på ansök om EU-medlemskap. Och som en del av den här utbildningen så hade jag en termins praktik och den fick jag göra i Bryssel på EU-representationen, så jag jobbade där du jobbar nu några månader och på rådet och sen blev jag kvar där. Så att jag lyckades slutföra mina studier ifrån Bryssel med Erasmus-stipendier och annat. Och sen fick jag jobb i Bryssel på en gång och jobbade på EU-kommissionen sen i ungefär 10 år. Så att min direkta, så att säga, riktiga arbetslivserfarenhet blev faktiskt direkt inom EUs institutioner och det var ju väldigt spännande när man kom direkt från sin utbildning. Och sen har jag jobbat i Bryssel i 10 år och sen jobbade jag på representationskontoret som kommissionen har här i Nederländerna i 7 år innan jag hamnade på Eurojust. Så att jag har olika arbetslivserfarenhet tror jag från de här centrala arbetet i Bryssel och en representationskontor då i det här fallet i Nederländerna och sen den här myndigheten. Men om jag jämför i alla fall Bryssel och myndigheten eller Bryssel och Haag så är man ju förstås i Bryssel närmare själva det lagstiftande arbetet och policyarbetet. Man kanske får en lite bredare inblick i de här stora processerna med det långa tidsperspektivet framåt. Om man har tur att få jobba i en sån roll där man får sitta med vid de borden. Och det är väldigt spännande och det gjorde jag. Jag var till exempel, jag satt i ett kabinett till en kommissionär. Det var ju jättekul att vara ute och resa med den kommissionären. Höll på med bistånd och utvecklingssamarbete. Relationer med Afrika. Och Bryssel som stad är ju väldigt bubblande och internationell och lite rörig kanske. Men jämför det med Haag så är det också en väldigt internationell stad. Så det är en stor likhet faktiskt. Det är lite mindre. Det är lite mer välordnat. Det är lite mer svenskt kanske i sitt upplägg. Absolut. Så det kändes faktiskt ganska skönt på vissa sätt. Och sen den här kontrasten då att jobba på en byrå eller en myndighet jämförsvis med att sitta i de här centrala institutionerna är att nu är jag ju på den konkreta sidan av hela processen. För att vi tillämpar ju de här rättsliga instrumenten som kommissionen och parlamentet och rådet har tagit fram. Och det är faktiskt också väldigt spännande att se det här EU-samarbetet inom ett visst väldigt konkret arbetsområde och få se verkligen vad som händer i praktiken. Och dessutom då på det här området där det går så väldigt bra och där det blir så väldigt stor efterfrågan på tjänsterna. Det är väldigt kostnadseffektivt. Bara för att ge en liten inblick i det så var budgeten för Eurojust var 41,5 miljoner euro ungefär förra året. Och i de här 9000 brottsutredningarna som man lyckades stödja då, så beslagtog medlemsländerna 1,9 miljard euro i kriminella tillgångar och droger värde ungefär 3 miljarder euro. Så att det är ju liksom jättekul tycker jag att jobba i de här byråerna och myndigheterna. Tror jag man kommer väldigt nära så att säga, vad som händer ute i samhället. Och vi spelade till exempel en väldigt stor roll i den här Anchor Chat-utredningen som jag nog tror att många har hört talas om. Jag hade förmånen att till exempel få leda den presskonferensen, vilket ju var väldigt häftigt.
Man ska ju inte så att säga underskatta att man genom det konkreta arbetet också får komma i kontakt med intressanta processer som också har en så att säga större betydelse. Sen tycker jag det är ganska kul faktiskt att få specialisera sig lite mer. I Bryssel blir det lätt ganska, man kan ju förstås också där dyka ner verkligen i ett policyområde och stanna där. Men det här området med Justice and Home Affairs och då det här justitiella och polisiära samarbetet har för mig varit ett nytt ämnesområde. Väldigt spännande att få lära sig mycket mer om än vad jag kunde innan. Spännande, men då kan jag tänka mig, eftersom du började jobba här i Bryssel, då gjorde du säkert ett uttagningsprov, en så kallad konkur, då när vi kanske strax efter vi hade blivit medlemmar någon gång där. Jag undrar då alltså om du behövde göra någon sorts uttagningsprov för att ta dig in på myndigheten sen, eller hur funkade det? Nej, det är ett separat ansökningsförfarande till myndigheten. Så att vi utlyser tjänsterna, Eurojust utlyser sina tjänster själv. Och man söker helt enkelt en tjänst direkt. Man måste ju givetvis vara behörig då. Så det är ju vissa, beroende på tjänst och vilka krav det är. Men det är precis samma typer av tjänster och samma tjänstegrad och så där som man har inom EUs institutioner. Vi har samma personalföreskrifter och samma villkor helt och hållet. Samma löneskalor, samma pension, samma på alla sätt. Men man får då direkt en tjänst. Man får ett 5-årskontrakt som man är en så kallad temporary agent. Man blir inte så att säga livstidsanställd som man kanske blir då inom EUs institutioner. Men det här kontraktet kan bli förlängt, och om det har blivit förlängt 2 gånger så kan det sen omsättas i ett kontrakt på obestämd tid. Så att jag har kollegor som jobbar på Eurojust länge och som har varit där länge. Jag har själv varit där ungefär 3 år, så att jag har ännu inte uppnått min första förlängning så att säga. Men man söker då de här tjänsterna, den specifika tjänsten man är intresserad av att ha, och om man... Ja, alltså beroende på tjänst, hur stor konkurrens det är, det beror ju väldigt mycket på jobbet då, hur många som söker. Och sen går förfarandet till så att först så tittar man på CV:t, och då är det väldigt viktigt om man vill söka jobb på Eurojust, så är det väldigt viktigt att man skriver sin ansökan väldigt nära hur den här vakansen är beskriven. För man måste, när man tittar på de här, jag har precis hållit på med en rekrytering till en av mina enheter, och man är tvungen då att titta väldigt noga på att om det står personer vi söker ska kunna det här och det här, så måste man titta på exakt det i CV:n och ge poäng. Och bara de med högst poäng går vidare sen då till skriftligt prov och intervju. Så man har även ett skriftligt prov, och man har både lite mer strukturerad formell intervju, och sen hamnar man på en reservlista. Så det finns likheter, men det går inte att jämföra med att göra det här stora uttagningsprovet som jag gjorde. Och tyvärr så missade jag den första för svenskar så att säga efter Sveriges tillträde. Så jag fick lov att klara en öppen konkurs senare. Och det är ju mycket högre konkurrens så att säga. Så att det är faktiskt ett bra sätt att ta sig in i EU-världen och jobba på väldigt lika villkor med de som jobbar i Bryssel. Men genom den här byråvägen. Absolut, jättespännande. Du klarar det då på den svårare konkursen, men inte på den lättare. Men det är ju jätteviktigt att du säger det du säger, det här med att man håller sig nära annonsen när man skriver sin ansökan, för det tror jag inte att man alltid som svensk tänker på. För det är ju ett annat sätt att rekrytera på i Sverige, men att det här är det väldigt, väldigt noga med både när man söker jobb till myndigheter, men också här i Bryssel när man söker till konkursen och fyller i den här talent screener. Men du, Cecilia, hur ser det ut med möjligheter till praktik? Kan det vara liksom en första väg in på Eurojust? Jo, vi tar emot praktikanter löpande. Period från 3 till max 5 månader tror jag att det är. Och det går att söka via Eurojust hemsida. Så det är bara att fylla i en ansökan. Och om man då kommer igenom så att man har uppfyller de formella kraven. För det finns då vissa... Man behöver för övrigt inte ha slutfört sin utbildning. Vilket tar även emot... praktikanter som gör praktik som del av sin utbildning. Men då skickas då de här CV:et sen till den respektive enhet. Man får ange vilken enhet man skulle vara intresserad av att jobba i. Och då skickas det direkt då till den enhetschefen att nu är det någon som är intresserad av att komma och praktisera hos dig.
Så också där är det faktiskt viktigt att ha gjort lite sin homework innan, så att man vet lite varför. Jag vet ju när jag sitter på andra sidan och får de här ansökningarna, att när man ser någon som sticker ut lite, som kanske verkligen är genuint intresserad och inte bara har skickat tydligt samma ansökan till kanske 10-20 olika ställen, utan faktiskt verkligen visar att de förstår vad vi gör, så kan det gå väldigt snabbt. Och det kan vara en väldigt bra praktik, skulle jag tro. Om jag jämför med de praktikanter jag haft på kommissionen, så tycker jag det är väldigt likvärdigt. Men det är obetalt, det ska jag säga, direkt. Så man får allting själv. Ja, och det är ju i vissa ibland då som tyvärr drar sig ur när de inser det, för det kan ju bli dyrt. Man måste åka hit, man måste ha en försäkring, man måste bo. Alla de där sakerna är ju... Och jag tycker det är... Ja, om jag hade fått bestämma, så tycker jag nog att man hade kört samma som kommissionen gör och faktiskt betala för praktiken, för jag tycker det är värt det. Men som sagt, det är inte det upplägget vi har, utan det är obetalt. Väldigt intressant, för det är många andra myndigheter som ju har betald praktik. Så det kanske är någonting ni kan kika på. Ja, jag har föreslagit det flera gånger. Men... Ja. Men ändå bra att du säger det, så att folk vet vad de kan förvänta sig. Men då vet ni ju ändå att de ni får till er på praktik, de vill verkligen jobba med det här området. Och då är det ju definitivt värt det. För det kan ju vara en vin så småningom liksom. Men du, jag har ju lite koll på Haag, jag har varit där några gånger och sådär, så jag vet kanske, men jag vet inte om de som lyssnar vet. Hur är det med det här med språken liksom? Mm. Jag förmodar att ni pratar engelska på jobbet, men klarar man sig väl med engelska utanför jobbet, eller måste man lära sig nederländska? Nej, arbetsspråket är engelska, så att man klarar sig absolut med engelska på jobbet på Eurojust. Det är dock så att precis som på kommissionen, om man har fått ett jobb och man vill ha sin första befordran, då måste man kunna bevisa att man har ett tredje arbetsspråk. Mm. Så jag ser väl några som tyvärr kör fast då i sin karriärgång för att de inte har det. Och då blir det ju lite jobbigt i längden. Så att det kan vara viktigt att ha med i baktanken också, att man faktiskt måste vara faktiskt ett tredje språk för den anledningen. Men vad det gäller själva livssituationen här, så klarar man sig fantastiskt bra på engelska. Jag pratar nederländska. I mitt förra jobb då på kommissionens representationskontor, så var jag tvungen att jobba på nederländska. Så det var en annan sak. Men stan här är ju extremt internationell, och det är väldigt mycket service till expats på engelska från Haags kommun, så att säga. De servar verkligen folk som kommer in. Det finns en europeisk skola här som är utbyggd ända upp till studenten, och där kan man läsa vilka språkkombinationer. Det finns inte alla språkkombinationer, men det finns många. Tyvärr finns det ingen svensk sektion, ska jag säga direkt, men man kan läsa väldigt många kombinationer med engelska och franska eller vad det nu som passar bäst. Det finns även en amerikansk skola och en brittisk skola och så det finns liksom en stor grupp med människor som verkligen fortsätter att leva i den här internationella världen. Sen är det ju kanske roligt att lära sig språket om man bor här, och holländska är inte så svårt att lära sig faktiskt, i alla fall inte att förstå, för att som svensk så har man ju mycket gratis eftersom språken är ganska lika. Så att jag skulle säga att man kommer snabbt in i livet här på det sättet. Och Haag är ganska liten stad, det är 500 000 invånare ungefär, ligger ju vid stranden, grönt, finns mycket liksom att göra, sport, i fråga om sporter faktiskt, även om Holland är tätt befolkat och liksom inte kanske har de stora svenska skogarna att erbjuda, så är det förvånansvärt, tycker jag ändå, mycket, mycket just möjlighet att vara utomhus här. Det är också som svensk faktiskt är en väldigt pluspunkt. En trevlig stad. Det är många som säger också att just om man kommer hit med barn så är det väldigt lätt att bo här. Men jag tror också att även om man kommer hit som yngre så har man mycket att hämta. Liksom. Mycket, mycket kul. Mm. Mm. Okej, okay. Men du, om vi ska börja avsluta lite grann, Cecilia, så tänker jag fråga dig. Vad tycker du är det bästa med ditt jobb? Det bästa med mitt jobb tror jag är att... Man ger otroliga utvecklingsmöjligheter. Jag känner att jag har blivit given en enorm utvecklingsmöjlighet på den här myndigheten, eftersom den är så pass liten då. Så att jag tror att när man jobbar inom de här stora institutionerna så får man ju inte så snabbt två enhetschefsjobb på en gång. Så att det tycker jag har varit ett enormt utrymme att vara med i ett förändringsarbete, att få mycket mer ansvar, att genom att myndigheten är liten så håller vi på med väldigt många
många saker då vad det gäller till exempel det här med HR och budget och alla de här horisontella frågorna som alla myndigheter måste syssla med. Så man får liksom en inblick i allt det där arbetet. Och det tycker jag är en jättefördel. Och sen så tycker jag det är fantastiskt roligt att få vara med och ge ett bidrag till den här väldigt framgångsrika delen av EU-samarbete. Som ju faktiskt även den breda opinionen inte verkar... Ja, det verkar vara ett väldigt stöd för att man samarbetar med brottsbekämpning till exempel. Det är inte direkt så att vi blir anfallna på vårt Twitterkonto för att varför gör ni det här? Vilket jag vet av erfarenhet kan hända när man jobbar inom andra sektorer inom EU där man blir väldigt ifrågasatt hela tiden. Och vi blir inte ifrågasatta, vi blir snarare bara liksom, det är väldigt mycket stöd, det är väldigt mycket positiv feedback och man känner verkligen att det här är en meningsfullt, konkret och att få, jag är ju inte då åklagare själv, men att få vara med och göra ett bidrag genom den här bättre synligheten jag hoppas vi har byggt upp. Alla måste kolla på vår hemsida och vår YouTube-kanal. Ja. Det finns en virtual tour där så ni kan besöka Eurojust, det är jag som guidar runt. Spännande. Nej, men det känns jättekul. Det känns jättekul att göra det så hands on och när jag ser också att vi får genomslag i Bryssel för då kanske de här insikterna vi tar fram på expertnivå, att det faktiskt har ett genomslag i hur man sedan använder det i politiken. Det är ju jättehäftigt. Så att, ja, och när det då händer något som EncroChat till exempel, om man ser att hoppsan, det här ger verkligen genomslag i väldigt stora, tunga brottsutredningar och inte bara i Sverige, utan det här är ju många, många, många länder som använder sig av den här informationen och det hade varit väldigt svårt att få det där att gå rätt till om inte ett ställe som Eurojust hade funnits. För att det var ju det som var hela kruxet, att de fick massa information av fransk polis och var tvungna att dela med sig av den på ett rätt sätt enligt de här rättsliga instrumenten. Som för att det skulle gälla som bevis i en nationell domstol någon annanstans. Och det har vi ju sett i Sverige, att det ledde ju till en enorm diskussion ända upp till HD faktiskt. Om det faktiskt var så att den här informationen var giltig som bevis. Och det var den ju, i alla fall enligt i svensk domstol är det ju det som har blivit resultatet. Och det här ger ju enormt utfall och hjälp för svenska åklagare och polis att utreda och lagföra de här brotten. Så att, ja, det bara känns väldigt meningsfullt kan jag säga. Verkligen, låter otroligt spännande. Tusen tack Cecilia för att du ställde upp på det här. Jag har ju själv haft förmånen att få hälsa på er på myndigheten och kan bara hålla med om allt du sa. Att ni sitter i otroligt moderna lokaler, bara det är en häftig sak. Sen är ju Hagen otroligt behaglig, trevlig stad. Inte så stort, ligger vid stranden och enkelt att leva i som expat om man ändå kanske inte kan holländska. Så att jag föreslår att alla som är inne och lyssnar på det här går in på Eurojust hemsida och tittar på den här virtuella touren så man då kan få sig en bild av vad det här faktiskt är. Och så glöm inte bort när ni söker att ja, vi på Sveriges representation i Bryssel finns här för att hjälpa till och samma gäller då Universitets- och högskolerådet hemma. Återigen, tusen tack Cecilia. Tack så mycket. Tack.